Hej, här kommer ännu en video som handlar om Student Matrix. I den här videon tänkte jag att vi skulle kolla på hur man kan använda Student Matrix för att skapa och hantera feedbackdokument till elever. Vi har ju sedan tidigare sådana här matriser, varje elev har en sån matris och vi kan hantera dem. I min undervisning så använder jag också feedbackdokument där jag skriver kommentarer till elever. Det behöver inte vara så långa saker, men de finns i alla fall. Det går till så här. Det är egentligen jättelätt. Om du kommer ihåg hur vi skapade de här dokumenten, eller vad heter det, matriserna för eleverna, så är det nästan samma sak, bara att vi ska ändra en liten inställning i Student Matrix-menyn och Settings. Så här. Ba-bam-ba-bam. Då ska vi se dokument här. Vi har en mall som används, eller strunt i det. Vi börjar här. Säger create a document for each student. Så här. Då får varje elev ett dokument. Vill vi kan vi explicit säga att eleverna får titta på de här, liksom, att de delas med eleverna. Det kan vara smart, men det kräver att du har ett Google, en Google Mail kopplad för varje elev. Ja, vi gör så här och sparar. Så. Nu kan vi köra här igen, ska vi se. Bum, bum, create student sheets. Så kör man det kommandot igen. Ja. Funderar på om jag inte skulle göra det för alla elever. Alla elever här är förkryssade, kan vi se. Så att nu skapas det här för alla. Och varför inte? Det är väl lika bra det. Så. Och de dyker upp här med länkar. Precis som matriserna. Klick. Här har vi ett tomt dokument där man kan börja skriva saker. Och de dyker också upp i min Google Drive förstås. Här ska vi se. Kom igen då. Kanske man laddar om sidan här att de dyker upp. Annars är någonting fel. Här ja, precis. Annars är någonting fel. Och det var inte den här gången. Det var ju trevligt. Kan man klicka på det här också som man vill. Så funkar det. Och sen ja, skriver man saker där och som man vill spara och ha med eleverna. Det kan vara bra, bättre än att skicka mail tycker jag ibland, för då har man det här konversationen eller kommentarerna sparade. Om man skriver säg betygsprognoser eller saker som man tycker att eleverna ska träna extra på och sånt där. Så är det ganska skönt att kunna se det i efterhand, även för eleven gissar jag. Så, när jag gör det här så har jag faktiskt en mall som jag använder där det står liksom stor rubrik så här, feedback för matte, och sen så skriver jag ISON till exempel, matte med Falk brukar jag skriva, whatever. Och sen så brukar jag skriva liksom nya kommentarer hamnar överst och sånt där. Och det har jag för alla elever, då står det inte ISON förstås på alla. Man kan göra så, om man vill ha en mall och liksom ha samma startdokument för eleverna där det står rubrik och lite text där. Då kan man göra så här att man kollar i URL:en för det här dokumentet, så står det ett ID för dokumentet. Det är allt det här som är ett ID. Det kan du kopiera. Och sen ska vi se. Nu borde den här vara klar. Kan man gå in på settings. Kan man gå in på settings och gå in på dokument och sen så står det här key for document template. Så kan du klistra in den nyckeln här. Så kommer det dokumentet användas som mall när man kopierar upp feedbackdokument för elever. Det är det. I nästa video ska vi se hur vi kan mejla till elever och ge dem till exempel länkar till matris och dokument. Och andra saker om vi vill det. Vi ses i den videon. Hej då!